Alright boys, om ni vill ha coins för att öppna packs eller uppgradera ert lag, då kan ni gå in på u7buy.com. Det är de absolut snabbaste, billigaste och mest pålitliga där ute. De har hundratals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd koden SCORE för att spara 5%. Hallå och varmt välkomna till nya programmet Spelval. Where are you, master? Where are you? Jag vet att vi har nytt spelval ute i butiken och... Vad är det? Vad är det? Säger som inte läxpepa igen. Jag bryr mig inte. Spel var 80+. De här har gjort några. Men en av fyra Future Stars återföreningsspelare. Vad betyder det? För en av fyra specialspelare som släpps i FIFA 22 som har fått ett tidigare Future Stars-kort från och med FUT 19. Vad kan man få ut detta? Hej boys, det är nytt spelval ute i FIFA 22. Om ni ska göra detta Future Stars återföreningen, skriv till mig så öppnar vi SharePlay Party. Okej? Okay? Okej, skriv till mig. Jag la upp det på Instagram. 85 totalbetyg! Med 2 team of tweaks. Jag vet inte ens vad man kan få ur detta! Ej, det här kommer inte att sluta bra. Som tur är så packar vi en Harry Kane ur igårdagens spelval. Vi fick typ ett 84 plus rated spelval. Men jag tänker att det är så vanligt och liksom ingen bryr sig egentligen om det. Förhoppningsvis kan vi öppna detta spelval på några prenumeranters konton också. Så får vi typ 10 stycken. Det vore ganska nice att se... Har jag Walker i klubben? Spel var Future Stars återförening. Jag fattar inte. Kan man få... Är det gamla Future Stars-spelare i detta paketet? Eller kan man få typ en vanlig Jadon Sancho? Jag fattar inte riktigt vad man kan få i detta. Vi lämnar in ett 85-rated lag för detta. Vad har vi? Kan vi få... Jag vet inte vad vi kan få i detta. På mitt eget konto, main-konto. Jag har aldrig varit inne här. Nu fattar jag. Aha, det är sånt här spelarval. Jag menar, Isak känns såklart. Men Renan Lodi kostar 174 000. Jag tror inte att alls att Isak är så dyr. Nej, han är 24. Jag är ledsen Isak, men vi måste ta en Lodi. Jag menar, jag tror att han fortfarande kan bli uppgraderad. Nu ska vi gå in på några prenumeranters konton. Och vi kanske till och med öppnar spelarvalet på Eusebius 11. Vi vill se. Men snälla bjud in mig. Andra spelarvalet. Så literally, vem är typ den bästa... Man kan packa, jag fattar verkligen inte. Vi kör, kom igen nu. Vem har vi? Inte Isak igen. Ruben Dias Mount. Jag tror att det här, man kommer nog se samma spel hela tiden. Men Tierney är väl typ den bästa där. Low key. Han väljer Ruben Dias. Det är ändå, jag hade nog också gjort det egentligen. Men, decent ändå. Decent. What? Jaha, jag tror att de var upprepningsbara. Okej, den här killen har prankat mig. Han fick verkligen mig, jag gick på den. Okej, här står du första. De här är ju bra. Varför var de dåliga på riktigt? Okej, en av fyra. Okej, tredje spelvar nu, vad har vi? Kom igen, något bra. Alltså, David är ganska bra. Tomori kan också bli uppgraderad. Jag hade förmodligen sagt Tomor, det där, helt ärligt. Det ser ganska bra ut. Han tar David dock. Jag menar David har bättre kort, så ej. Oh, medelikon eller förstklassikon. Okej, det är inte ett spelval, det är ett IK-paket. Vilket ändå är ganska nice. Okej, min kamera håller på att ladda ut, så vi måste öppna den snabbt. Och det är lite för ljus för mig, helt ärligt. Vi kommer bara öppna medelikon-paket eller förstklassikon. Vad kan vi ha? Något bra land. Alla flammorna måste komma upp samtidigt. Vem är det här? Oh, jag tror det var typ Cantona. Check är typ bättre dock. Men det är inte som hatten. Det är inte som hatten. Åh, Peter Check mannen. Är han dyr? Åh, jag tror det var 500k. 300k dock. Och det är en målvakt som du aldrig någonsin behöver ändra. Så jag tycker ändå att det är lite av en W. Okej, vad är detta nu? Jag tror att det är femte eller fjärde spelval. Nej, det borde vara fjärde, för vi har öppnat ett ikonpaket också. Vi vill se, vi kommer typ slängas ut om vi inte öppnar det snart alltså. What? Vad händer? Ja, vi kör. Kan vi få någon bättre än David? Vad är den bästa vi har haft hittills? Haaland. Uppamäck. Jag tror att Hakimi eller Upamecano är den bästa där. Hakimi, jag håller ändå med. Alltså Hakimi är nog den bästa där. Ganska nice. Och han uppgraderingsbar. Då också har han en team of the year. Men liksom, vem har råd med det? Oh, lämnar vi in en play of the man för mannen. Okej, okay, jag ser hur det är. Det här är femte spelvalet. Och jag tror inte ens att vi kommer få fler än typ 8. Det verkar inte vara så många som vill göra detta. Så vi vill se. Vi kanske kan övertyga någon att göra det nu. 1 av 4. Kom igen nu. Vem har vi? Jag tror att det kommer vara en Upamecano och en Isak här. Jo. Tomori, fortfarande upprepningsbar. Alltså, ja. Det är ändå decent. Typ 70k, eller? Något sånt där. 90.
Vad har hänt? Nummer 6. Kan vi få något bättre med 154 i bakgrunden och en delikt? Det blir inte bättre än så här. Kommer, vi kan få delikt ur detta. Jag tror man kan få. Nej, det måste vara specialkort. Malen, Dembélé, Saka, Dest. Men Dembélé kommer typ 100% bli uppgraderad. Han tar Saka. Han tar Saka. Schmeck sitt lag också, nice. Men vi behöver inte se det nu, vi måste öppna spelvalmannen. Ja, han hade den där, King han, kom igen. Det här kommer faktiskt vara någon bra, David. Och Upamecano igen. Välkommen Håland, det där är den bästa vi har packat. Yeah, why not. Håland är bäst, Håland måste vara bäst där. Håland är också bäst, han är literally bäst just nu. Men hur mycket kostar han då? Jag vill inte veta. What? Är han så dyr? Han typ 4 star någonstans. Nope. Men det där är det bästa vi har fått. Nummer 7. Kom igen nu. Har vi någon? Och det här är riktigt mörk skärm. Jag gillar typ detta. Lite fresh. Oh, Rodrigo, det där. Det där är bra. What? Jag tror att han hade typ dålig felfot. Och jag tror att han hade bra finter, men jag hade fel. Jag tror att detta är 8:e. Vi kanske kan få 10 stycken, men det är nu maximalgränsen. Oh, där har vi dem igen. Okej, Kulusevski och Alexander Arnold, Malen, Kluivert. Hade Kluivert en future star? Det kanske han har. Jag kommer inte riktigt ihåg det. Jag vet inte vad han vill ha här, men Arnold kostar 100k, vilket är ganska bra. Men vi kommer bara låta det vara, för jag vill inte förstöra någonting. Vem är det? Jag har aldrig sett denna personen förut. Ledesma? What? Nu ska jag vara tyst och jag ska bara öppna detta och packa typ en Vinicius Junior headliner. Tydligen är det den bästa. Om jag inte har fel. Tomori, Ruben Dias. Vi har sett alla dessa. Jag tror att det är ett exakt likadant paket också. Han tar också väl en Tomori. Jag hade förmodligen också gjort det. För han är ändå upprepningsbar. Och Dias. Man packar honom med varenda paket. En och fyra. Kan vi få en Joao Felix nu? Davis. Davis bra. Davis är bra. Det där är det första gången vi ser honom. Alla andra tre har vi, ni vet redan, vi har sett dem förut. Men Davis, hur mycket kostar han? Ganska bra pace på Davis. Tänk, tror du, okej, han vill inte se hur mycket han kostar. Oh, han passar faktiskt sensationellt bra i laget. Nice. Oh, han passar faktiskt jättedåligt i laget. Bara vi... Oh, där var faktiskt många svåra val. Kulusevski, Rodrigo, Upamecano och en Neuhaus. Vinicius och Sancho. Oh, det här var det sämsta. Det här. Ja, jag vet inte om det var så bra. Jag vet inte om det var så bra. Det sker. Play of the month, Davis. Det här måste vara Tony. Tony älskar lämna in bara dåliga saker i spelval. Han kommer förmodligen få tillbaka typ en Tillmans. Det är första gången vi sett honom. Alla andra har vi sett i exakt samma ordning. Så ta Tillmansmannen. Det där är bättre än Davis. Nej, lägg av. Inte en Messi. Och han har vanliga Loris. By the way, jag ligger på denna Chalobah just nu. För jag håller på att skaffa honom i Eusebius 11. Det kommer komma ett nytt Eusebius 11 avsnitt. Antingen imorgon eller dagen efter imorgon. När denna video kommer ut. Och det kommer bli bra. Det kommer bli riktigt bra. Men ur detta spelvalet, vad kan vi få? Jag tror att vi kommer få en Haaland eller Valverde. Valverde kommer vi få. Och Isak. Det är första gången vi ser denna killen, men Lodi, det måste bli Lodi igen. Det måste bli Lodi igen, vilket fortfarande är bra. Det där är fortfarande bra. Vinicius, kom igen nu. Vinicius. Tierney är värt 77k. Jag menar det fortfarande, under spelvarets värde, men 77, jag tror att han var mycket, mycket mindre. Han tar Diaby, vilket jag inte tror han skulle ta, men okej, decent. Det här blir nog bland de sista vi har. Det här blir typ det sista eller näst sista vi har. Tack igen till alla som låtit oss öppna paketen idag. De har varit ändå lite speciella. Rein har vi inte sett idag. Men de andra tre har vi sett literally alla gånger. Hej, en 100k, det är alltid bra liksom. Det är alltid bra. Aydan kommer in i klatsch med sista spelvalet. Och han lämnar in Messi, Team of the Week Messi. Ej, du får inte behålla honom. Jag kommer lämna in honom åt dig. Haha. Det var elakt. 1-4 future stars. Varför är det så snabbt? Varför är det snabbt? Jag hinner inte ens reagera. Martinez. Vänta, så man kan inte packa de bästa versionerna av spelarna. Såklart, för vi fick inte Hakimi Team of the Year. Men liksom,
Martinez, det kan inte vara den bästa. Han måste ha fler team of the weeks än 86, eller? Men Isak är förmodligen den bästa där. Om inte Dembélé, han kan också uppgraderas. Men jag tror att detta spel var att summera lite hur det sett ut. Vi har haft typ en eller två riktigt bra. Men sen de andra, alltså jag tror inte att detta spel var att är värt det, helt ärligt. Vi har fått väldigt många team of the weeks, väldigt många 84-ratare. Isak är typ varenda. Så om du har lite fodder och inget av det är bytbart och vill ha en Isak, bara gör detta, för du kommer förmodligen få honom. Det är typ en 90% chans att du får honom. Men hörni, det var allting för dagens video. Vi har öppnat nu 10 eller 8 stycken och ett IK-paket, vilket är ganska nice faktiskt. Om ni har tyckt om den här videon och vi ser fler sådana här och vi stöttar kanalen, tumma gärna upp den och prenumerera. Vi är jättenära 40 000 prenumeranter. Jag har varit Score. Vi ses imorgon. Ta hand om Europa och hej då.